Hur gick det till då? Det var inte mord, Conrad. Vad var det då? Det var en olycka. En olycka? Oskar var 16 år gammal och han försökte skydda vår mamma. Oskar! Han var ett barn, Conrad. Du måste förlåta honom. Han var för fan bara ett barn. Conrad, för helvete! Stanna för helvete! Conrad, du måste förlåta honom. Han försökte skydda vår mamma. Han var ett barn. Skjuta! Han var ett barn, Conrad! Jonna! Jonna! Jonna, är du okej? Hjälp! Hjälp! Hjälp!